comment ça va? Ça va. J'ai des trucs à faire, je dois gérer des choses. Quelles choses? Tu sais, parfois, il se passe des choses et on doit changer les programmes. Vissa händelser i livet kan verka oviktiga i stunden när man upplever dem. Du är på väg mot din undergång. Men du tror att du är på väg till jobbet. Jag har ännu inte insett att den här dagen för alltid kommer att dela in tiden i ett före och ett efter. Och det här är ögonblicket före. Välkomna upp Mia Engberg, regissör, och Tobias Jansson, producent. Hej! Mia där. Hej! Mia, du är en av våra då mest uppskattade produktiva dokumentärskapare. Ska jag fortsätta? Ja. Du har vunnit Guldbagge för Belleville Baby. Det blev en spelfilm, Luck One, efter det. Men som sagt så var det här en oväntad avslutning på trilogin. Vill du berätta vad som hände och hur ni ställde om? Ja, en av huvudkaraktärerna i trilogin heter Vincent och har varit många år delaktig i den organiserade brottsligheten i Paris. Och jag trodde alltid att den sista tredje filmen skulle handla om hans död. För man blir inte så gammal i den branschen. Du väntade in? Jag väntade in. Nej, men jag tänkte att den skulle handla om ett sorts slut, och jag trodde nog att antingen att han skulle åka in i fängelse igen eller dö. Men så drabbades jag själv av ett ganska svårt sjukdomsbesked. Så då kom den tredje och sista filmen att handla om min egen potentiella död. Och ni skapade dokumentären parallellt, var det så? Hur jobbade ni ihop kring det? Alltså, det som hände under arbetet med film nummer 2. Så att, och då var vi i full gång med produktion, så att det skedde sig ganska naturligt. Och det var också så att jag visste inte då hur länge jag skulle leva. Så när jag började göra filmen så visste jag inte om jag skulle leva. Så jag började med att göra en snabb film med bara berättarröster. Och sen ju mer tid jag fick, desto mer fyllde jag på med bilder. Jag skulle precis fråga dig, hur det påverkade, tror du, slutresultatet? Att du gick igenom det här under tiden? Ja, jag tror att det blev så här att jag överlevde, som ni ser. Och att jag... Ja! Och att det blev också att jag återupptäckte filmskapandet. Det blev liksom som en glädje. Det blev en väldigt rolig film att göra. Mm. Så att det blev en sorts hyllning både till livet men också till själva filmmediet. Mm. Så det blev en film full med bilder. Ja. Ja, men hur känner du att den ändå blev en bra avslutande del i trilogin, trots allt? Men om jag hade gjort en svart film med bara röster och hade dött, det hade också blivit en bra film. Sörj inte det, Mia. Otroligt grovt tänkt. Ett ständigt tema i Hypermoon, det är ju det här parallella konstanten. Universum, rymden, den första kvinnliga astronauten. Hur kom det tema till och vad gör det för filmen? Jag letade efter... Jag är ju inte så, egentligen så intresserad av mig själv. Det kan ju verka som att mina filmer är väldigt personliga. Men jag använder bara mitt eget liv som ett material för att berätta vad det är att vara människa egentligen. Och jag ville att det skulle vara fler berättelser i filmen och liksom inte bara jag. Och då tänkte jag på det här när man inte vet om man ska leva eller dö. Vad finns det för någonting som, någon berättelse som kan vara parallell till det? Och då hittade jag det här om den första kvinnan i rymden. Hur många här vet vad hon heter? 2. Valentina Tereshkova, precis. Och det var helt otroligt att ingen vet. Jag hade aldrig hört talas om henne. Hon var ju bara 20-årsåldern när hon tränades till kosmonaut. 20 år innan USA skickade upp första kvinnan i rymden. Och du tänker på hennes öde och ditt öde? Ja, och hennes öde att sväva liksom i rymden och inte veta om man ska komma tillbaka för att bli fel på rymdkapseln och allting. Men en otrolig historia. Att jag hittade det materialet. Så att det, hennes historia vävs in med min historia i filmen. Och det blir väldigt, väldigt starkt. Tusen tack, Hypermoon, tack av Mia Engberg och Tobias Jansson. Tack så mycket.